Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video tänkte jag visa er lite vad jag köpt på Dollarstore. Så det här är alltså en Dollarstore haul. Och eftersom att det börjar närma sig jul med stormsteg och jag är en sucker för julen, jag älskar verkligen julpynt, så har vi köpt lite julgrejer. Och jag tänkte att vi börjar dagens video med julpyntet. Så här är den första grejen som Lisa och jag hittade på Dollarstore. Och det här är en adventsljusstake. Så att det står 1, 2, 3, 4 på de här stjärnorna som hänger ner. Och sen finns det då plats såklart att ställa ljusen här på. Och vi tyckte den här var jättefin. Lite ovanlig mot de adventsljusstakarna som finns att köpa. Ja, med de som man har sett tidigare helt enkelt. Jättefin och väldigt stilren. Så att vi älskar verkligen den här. Sedan hittade vi även en gardinkappa med de här jättesöta tomtarna på. Vi har en liknande kappa som vi har haft i köket tidigare. Så att vi köpte den här, tyckte att det kunde passa jättebra att gå på i alla fall lite samma tema. Sen har vi två stycken andra kappor som är helröda, så att den passar ju väldigt, väldigt bra in med våra andra gardinkappor som vi tidigare har. Och alltså jag älskar verkligen de här små söta tomtarna, jag tycker de är supersöta. Sedan så hittade vi även en plåtburk och den här fanns i två stycken storlekar om jag inte minns helt fel. Vi köpte den här lilla, så står det Merry Christmas, så lite renar och tomten och hans släde som åker här. Vi tänkte i alla fall ha den här att lägga knäck i, för att jag och Lisa älskar verkligen att baka knäck till julen, det är ju så himla gott. Så nu har vi en plåtburk som vi kan lägga knäcken i så att det ser lite fint ut när man får främmat, så man kan bjuda upp lite kaffe och lite knäck. Supersöt! Man kan även ha pepparkakor i den också, går ju superbra, eller annat typ så här julgodis. Jättehändig och bra i alla fall. Sedan här så har vi en liten dekoration, man kan antingen ställa den på någon bänk eller också hänga upp den för att den har ett litet hål här till en krok ifall man vill. Det fina med den här, vet inte riktigt hur bra det syns i kameran, men det är lite glitter på den och sen kan man även tända den så att den lyser. Jag tror inte att ni ser ett skit i kameran om jag ska vara ärlig. Men jag ska försöka filma så att ni kan få se en liten bättre bild på hur den ser ut. För att den är jättefin, den lyser, den glittrar och ser ut som ett liten, ja men liten, vad heter det, gran. Så att jag tycker den var jättesöt, väldigt snygg. Och jag vet inte riktigt om vi ska hänga upp den eller om vi ska sätta den på någon bänk, men vi får se helt enkelt när vi ska upp med julsakerna. Det är inte riktigt dags än. Även om jag egentligen vill sätta upp alla julgrejer direkt, så får jag nog vänta i alla fall till det börjar närma sig första advent i alla fall. Sen har jag två saker som jag, det kanske inte riktigt är julgrej i sig, men det var på julavdelningen och jag tror de kommer passa jättebra till julen också. Men det är de här två krukorna, bara helt vanliga vita och så hänger det två stjärnor på dem. Jättesöta, så vi tänker att vi ska ha dem här sen när det börjar bli jul. Och man kan ha en sån här fin julstjärna i. Jag tror det kommer bli supersnyggt med en vit kruka och sen de här lite roséguldstjärnorna och sen en röd julstjärna i. Alltså jag tror det kommer bli så himla snyggt. Sedan så köpte vi bara vanlig sån här cellofanpapper och det är ju superfint att slå in om antingen julklappar, man kan slå in lite godis i den, man kan slå in någon fin, alltså något fint ljus eller någonting i det. Det är alltid bra att ha cellofan hemma, så att vi köpte på oss det för att det var väldigt, väldigt billigt på Dollarstore. Så cellofan. Det var faktiskt alla julsaker som vi köpte på Dollarstore, så jag tänker att vi går in lite på skönhet och övrigt. Så att ni får se resten av vad vi har köpt. Då kan vi börja med det här. Och det här är ett örhänge som går liksom hela vägen upp. Alltså på öronkanten, säger man så, vet inte. Superfin i alla fall. Den är lite roséguldaktig med vita pärlor i olika storlekar. Jag tror den här kommer vara super super fin. Sa jag att det var Lisa som köpte den? Ja, det är i alla fall Lisa som köpte den. Så att den här tror jag kommer bli jättefin på Lisa. Jag köpte även ett 80-pack av bomullspads, kostade typ 10 spänn eller något. Sedan så köpte vi även shampoo och balsam och vi använder oss alltid av barnängen, eller i alla fall oftast. Så att vi köpte det med cream and olja för torrt och sprött hår. Älskar det här shampoot, luktar gott och funkar superbra.
Sedan så köpte jag även en grej ifrån Lövengrip. Och detta är hennes Repair and Shine shampoo. De hade även de här stora flaskorna som är på, jag vet inte riktigt hur många milliliter, om det är 500 milliliter, 250, jag vet inte riktigt. Men jag tänker att jag köpte den här lilla sizen för att se hur den funkar på mitt hår, om jag tycker om den och så. Och sedan i så fall gå vidare och köpa den stora om jag tycker att det funkar bra. Den här är i alla fall för skadat och färgat hår. Och jag brukar ju tona mitt hår lite i grått nu, så jag tänker att den här kanske kan hjälpa mig lite att... ja, men bevara den gråa nyansen i mitt hår. Jag tror även att de hade conditioner där också. Men jag vet inte varför, men jag köpte bara shampoot. Sedan köpte vi en sak som vi köpte förra gången också. Vi var på Dollar Store. Och då köpte vi en duschkräm som... ja, men den är lite annorlunda, för att den här duschkrämen är i mousseformat. Kommer ifrån Nivea. Både jag och Lisa tyckte att den här... duschkrämen som är mousseformat kändes mycket lättare på huden, för att vissa duschkrämer kan, alltså det kan kännas så, alltså att det tynger ner, och ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men det kändes så himla skön och mjuk och jättehärlig på kroppen, så att vi bestämde oss för att köpa två stycken till, för att det är alltid bra att ha hemma. Jag tror att det var 2 för 30, och annars så kostade de 20 kronor styck. Sedan så köpte vi även deo, och det här är Dove. Vi använder oftast Dove, deras Cotton Soft, och det här är i sprayformat. Sedan köpte vi bara 2 stycken olika sköljmedel. Jag tror att det var 2 för något pris. Och vi använder alltid Soft Lan. Och då köpte vi 2 stycken olika dofter. Jättetråkig sak, men vi köpte diskmedel från Grumme. Här har vi däremot en ganska rolig sak, eller rolig kan man väl kanske inte säga att den är, men jag och Lisa har varit ute efter förslutningsbara påsar, det är jättebra att ha. Och då såg vi att Dollar Store hade de här. Då är det förslutningsbara påsar i olika storlekar. Så det finns jättesmå mitt emellan och ja, men då lite större, och de här kostade bara 10 kronor. Jag vet dock inte riktigt hur många det är här i, för det står inte, men jättebra att ha, så vi köpte 2 stycken förpackningar. Vi köpte även fryspåsar, och det här är 2 liter och 3 liter som sitter ihop i en förpackning. Alltid bra att ha hemma, väldigt tråkig sak att köpa, men väldigt bra att ha. Sedan så står jag här med en badrumspapperskorg, men vi köpte faktiskt en ny. Jag och Lisa tycker att man ska byta papperskorg emellanåt i badrummet, för att det är ju faktiskt av hygieniska skäl. Och de blir ju ganska vidriga efter ett tag. Så att vi köpte en ny nu på Dollar Store, en vit. Vi hade en silvrig innan, men nu valde vi att ha en vit. Självklart så handlade vi en liten leksak till James också. Och det här kan nog vara den sötaste lilla kattleksaken som vi har köpt. Eller liten, nej, inte så liten. Så här ser förpackningen ut. Vi har redan monterat ihop den här. Så att James har testat den, och han tycker faktiskt att den är väldigt, väldigt rolig. Så att det är en liten böjd grejsimojs. Ja, ni ser ju på bilden här, jättesvårt att förklara. Han tycker den är jätterolig. Han kan både leka med den och även klösa på den. Så att han tycker den är jätterolig. Så finns det en liten boll som åker här i ett litet rör. Och så finns det även en boll som hänger så att han kan ligga ner och leka eller sitta eller ja, sådär. Han tyckte den var jätterolig, och den var superbillig. Jag tror den kostade typ 60 spänn eller någonting. Jo, det står till och med här bak. 60 kronor. Så att det tyckte vi verkligen att James var värd. Inte för att han har så lite leksaker, men ja, vad gör man inte för sin lilla son? Då har vi kommit till de sista grejerna för den här halen, och det är lite mumslimumsmums, bokstavligt talat, mumsmums. De här är ju supergoda, jättebra att ha när man ska vara främmat, ta en liten mumsmums till kaffet. Och vad det vore julen utan viner nougat. Alltså, viner nougat är något av de godaste julgodisarna som jag tycker i alla fall. Så att vi köpte en sån här, också perfekt att ha hemma, bara en liten mumsbit i kaffe typ. Så att det är... Det bästa med dem är att de är narkosfria. Det kanske inte är så många av er som vet om det, eller så kanske alla vet det. Men jag visste faktiskt inte innan att de här är laktosfria. Och både jag och Lisa är ganska känsliga mot laktos. Men jag brukar inte bry mig, för att jag är en sucker för choklad. Så att jag brukar äta den då.
Men de här är faktiskt laktosfria, så att det är super super bra. Så där då, det var faktiskt allting som vi fick med oss hemifrån Dollarstore den här gången. För att inte missa mina framtida videos, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen, för det gör mig superglad. Ni får ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Ciao!